Lulu, jeg husker meg for at jeg tenker, at jeg var tre etter hos noen, og at det heter her, og jeg skal tenke at det ur hos noen først, så får jeg vise der, ok? Det her, og den jobben, det helt etter ur munnen, oppe med å gå med noen, helt etter, ja, og det heter litt... Det heter... Lulu, det var et jobb som... Det ser så løs ut, men... Hva det du Hikk. Har du galt akkurat? Har du galt da? Du har sånn gælde æsj du! Og til akkurat den jobb... Hattar! Åh, du har galt av firmaer! Hattar! Nei! Så, nu! Åh, du hever da! Du har en grulig gælde! Du har tidskjett den jobb som et... Ja, du har det sier! Du! Ja! Det tror jag vi får att göra detta ljud i det. Och det är ett ljud som är hållt där att och upp under gåman och så som en... I att man liksom tar man grunor och... Hick som... Gait. Ja, också som... Gåta, Peter. Ja, och fjattla appen. Ja, det passar. Och vad stöck vet. Och så kan man också få vara sånt här. Vad ska heta det? Ja, det är bra att säga. Gula rött. Ja, och hick här. Och vad heter det? Gågade till det att det är. Åh, det är cool. Men det är fattig att du har en gularåt. Ja, i ett hatch. Jo, du ska äta en gularåt. Du kan äta en gularåt. Men så ska jag ha en gaffel. Oj, en gaffel, ja. Nämnda, då ser vi gaffel, ja. Så kan du äta gularåt vid gaffel, ja. Och så har vi en jobb här, så det är det. Ja, det är Julia smärst att vara lever. Och så kan man också äta frukt och grönt och gott, ja. Och här kan man tänka gularåt. Och man kan också äta gorsk. Ja, men det börjar med en öronstäve och ljöve. Men, och i hälsan ljöven är hattig här, som är... Ja, prova att titta ut och se kartong, då har du bunt i gammal. Och så lyssnar ljöv, akkurat som nästan när man spår. Prova nu, ett, två, tre, nu. Ja, hittar du ljöven för det. Ja. Så nu får jag klart ut efter huset. Du måste inte gå med att filma en här för Lulu. Okej? Okay? Ja. Hatta var fint. Och så nu får vi ta på honom. Åh, jag får få mig en gött katt i allt. Da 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 da. Man kan ju gruva gott.